God kväll och välkomna till nyheterna. Det har hänt lite förbluffande saker här. Som ni ser har stora luftskepp flygit över Örebro och släppt ner massa cigaretter överallt. Det har blivit kaos. Folk har dödat varandra för dessa cigaretter. Och vi har den ansvariga för detta, nämligen vd:n Martin, som dessutom äger cigarettföretaget Martins cigaretter. Vi har intervju med honom. Över till dig, bror. Tack, bror. Det var alltså här som de första luftskeppen iakttogs. Vi har med oss på tråden den högsta vd:n för Martins cigaretter, Martin. Vad har du att säga till ett försvar för det här? Jag har ju en lokal! Är det det enda du har att säga till ditt försvar? Va? Vadå? Jag har ju en lokal! Ja, då tackar vi Martin för den informationen. Över till bror i studion, bror. Oj. Ja, välkommen tillbaka. Tack, bror. Och nu över till vädret med Social-Hans. Tack, Moderatåker, och nu till vädret. Uppe i norr har vi väldigt stora fackar. Och fortsätter vi ner mot Sveriges midja så har otroheten ökat med 50%. Och nere i söder så har det blivit väldigt hårigt och buskigt. Och så har det kommit in flytningar, inneluckna flytningar från Norge. Tack, Moderatåker. Ja, ha en fortsatt trevlig kväll.